semester som trapetskonstnär. Det är jazz eller jazz och bullar kul. Jag rullar huvudet. You take two fingers, stereo yoga body number, and put it up in your doors and sing a whole little. Oh! Nu ska jag imitera en bulle som sitter på en sten. Nu börjar jag. Hej då! Burgla bugego, balle balle gangi, hemulius vilka, frottera vilda bra och välj bygga klag. Den här teatern rymmer enorma, gigantiska pjäser. Kan man inte tro? Jag ska sätta upp Nibelungen ring också. Ser fram i min varm luftbalkong bland målstrut och ann. Pontonerna sväller och tjuter på högmässan i högmässan.